Och fy fan. Du fick mindre min va? Ja men ta lite mer. Okej, vi får inte göra en min. Okej, vi försöker. Ja. Fast jag kommer inte lyckas. Inte jag heller. Men... ett, två, tre. Vi ska dricka ägg med sån här till. Så här är det. Okej, jag vill inte ta mycket av det här. Man måste ta lite mat själv. Det här är där. Åh, det är typ okej, så ta. Ja, du måste ju hålla här. Så. Eller mer. Ja, men det var ju perfekt. Så. Åh. Ta nu Karin, det här är gott. Åh, vad lite utav, åh jag fick handen. Min sked är större. Jag har druckit en annan gång. Okej. Åh, jag måste. Ett, två, tre. Inte mycket. Okej, sätta curry så. Åh för fan, det luktar ju verkligen. Ta inte mer. Du måste ju ha, du ska ju ha. Ta där, lite till, lite till. Nej, du får fan ta lika mycket. Och jag kommer gå in. Men vad fan, jag tror kolla. Jo, men jag ska ha mycket. Nej, jag vill inte ha mycket. Men vi är ju tillsammans nu. Nej, jag men alla har curry, det är det enda. Fan, ser de eller? Karin, hur mycket har du? Jag har så här. Ger lite till mig. Ska jag blanda? Nej, fy fan. Det är jag som mycket. Ja, men vi har hårdare i förlängden. Okej, okay, ett, två, tre. Jag vågar inte. Okej, nu. Vänta, du måste svälja dig Karin. Men hallå, jag vill inte spy. Ät! Vilma drack aldrig ägg så det kan inte jag dricka det här. Oh. Jag går i gommen. Och jag har... Linnea, hjärt! Det blev en i munnen. Linnea, jag är en fegis. Yeah.